Ja, det började när Kristina, min fru och jag sökte efter ett sommarhus. Vi började fråga runt och vi hade ett bekant som sa att han kände till en område som han tyckte var vackert och inte dyrt. Och ja, han tyckte det var en lämplig plats för ett trevligt sommarhus. Och vi körde ut och det var faktiskt kalv som den här hus som vi har sett på internet ligger. Den huset var tidigare ett hus för rektor för kalvskolan. Men nu sedan de hade ingen skol längre, det betyder att huset var till salu. Och jag tyckte mycket om den huset. Den hade vår trädgård och det var stor och den hade öppet spis på båda våning. Jag tyckte det var en trevlig ställe. Men Kristina tyckte inte om den. Ja, jag var lite besviken naturligtvis, men jag accepterade det och jag tyckte okej, det är som det är. Men jag undrar när jag gick runt där om det var någonting annat man kunde göra med den här området och den här huset. Och bredvid den skolan ligger en smal skog, en liten bokskog. Och den skogen var en slags offentlig skog kan man säga. Och det var berg, man kan säga, som skogen ligger runt. Och jag tyckte den här kunde vara ett trevligt ställe att sitta och ha en picknick. Och man kunde sitta där och titta ner ut mot sjön. Men sen när jag såg den här bokskog, jag började tänka att kanske bakom varje bokträ man kunde ha någon som spelade en instrument. Och de som satt där kunde lyssna och äta deras mat och haft en fantastisk upplevelse. Och de människor som var spelade bakom bokskogen, man kunde inte se dem. Och den skulle ge en liten mystik till det hela. Så att man kunde höra den här musik, men inte se musik. Ja, jag hade den här alltid i huvudet inom, säg, en halvtimme och tänkte, gud, nu har jag fått den idén. Jag började tänka, vem kan jag fråga som kunde vara intresserad i den? Och jag kände en man som var professor på musikhögskolan. Så den här grupp han nämnde var den här studenterna där som studerade. Så jag pratade med deras ordförande för studentkåren om den idén. Men de gjorde ingenting. Den Kristina sa, men Bob, du har ofta gått till konserten som levande musik har. Kanske de är intresserade, kan du ringa dem och fråga dem? Och jag ringde upp och jag vet inte hur jag har fått namnet till Mats Hansen eller till Levande Musik. Men jag hade fått deras telefonnummer och Mats svarade på telefonen. Och jag berättade mycket snabbt igen. Och jag tänkte okej, efter all den här de kommer att säga ja, det var jättetrevlig idé om män. Men det var faktiskt inte en män. Det var faktiskt, ja, men det låter mycket intressant. Och det är precis vad vi pratar om nu. Någonting som ska profilera levande musik. Och jag var verkligen overrättad. What? You know, jag kunde nästan inte tro min ögon. Ja, det första som hände var ju att vi gjorde en liten utflykt. När Bob Kelly hade fått för sig att vi skulle ha någonting som liknade musikfestivalen nere, var vi tvungna att åka dit. Så det gjorde vi ju. Och hade vandrat omkring en kall novemberdag i skogarna kring sjön. Men mitt arbete handlade ju rätt mycket om inledningsvis att försöka skapa en sorts samverkan kring denna vision. Och det handlade ju då om att försöka skapa det lokala engagemanget både i byn Kalv. Men också i kommunen Svenljunga, i Västra Götalandsregionen. Att plocka in nationella musikaktörer, Rikskonserter, Sami var aktuellt ett tag. Så att vi hade ju flera omgångar, ett antal ska vi säga, förträffar med små, ja, små minifestivaler kanske man skulle kunna kalla det för. Så det där gick ganska bra. Första gången jag hörde talas om Kalvfestivalen, det var ju någon gång i början på det här årtusendet.
när jag blev invald i styrelsen för levande musik. Då pågick ju redan förberedelser där för den första kampfestivalen. Och det var ju det var Henrik Martén och en viss Mats Hansson som arbetade med detta då på den tidpunkten. Och det diskuterades hur det här projektet skulle profileras och hur det skulle finansieras och så vidare. Sen så blev jag ju mer engagerad då hösten 2003. Då Henrik frågade om jag ville vara med och arrangera då den första kampfestivalen. Så från 2003 på hösten så har jag arbetat med det faktiskt i princip oavbrutet. Jag minns allra första året då, 2004, då var Henrik och jag var nere där hela veckan då. Vi började ju då torsdag, det var fyra dagar, det var enda gången vi haft det. Vi har inte lyckats få råd med det sen dess. Och jag minns en dag vi, under den där veckan, vi var ute på Backaloge, Henrik och jag. Och så satt vi där och försökte gissa hur mycket folk som skulle komma. Och jag kommer inte ihåg vem, men en av oss gissade på 40 och en gissade på 60, tror jag var. Ja, kommer det så många, då får vi vara nöjda, sa vi liksom. Då, för det är ju ungefär vad det är i stan, liksom, i Göteborg, på Levande Musikskonserten. Och kvällen då, när det närmar sig då torsdag, invigningskonserten på torsdag, så åkte vi bil ner från Kärrsjögården ner till kyrkan. Och där var det ju fullständigt trafikstockning, alltså det var ju bilar överallt. Alltså. Det stod bilar längs vägen och på parkeringsplatserna och när vi kom in i kyrkan så möttes vi av Martin Lindman som var orolig för att vi överskred antalet tillåtna platser i kyrkan. Så det var det gick nästan inte in fler. Att det har gått 10 år är ju helt otroligt. Och jag hade ju inte kommit i närheten av den här musiken överhuvudtaget, eller konstformen, om inte det hade varit i Kalv. Och mitt första möte med var det ju då 10 år sedan. Då jobbade jag på Älgens förskola som låg i Kalvförgården i Kalv. Och då träffade vi Henrik, var det nog, som kom in och frågade om vi visste någon som var bra på att simma i Kalv. Och då skulle det vara en konsert vid Kalvsjön. Det var egentligen det enda vi visste. Och det var egentligen första mötet med Kalvfestivalen. Och man funderade jättemycket, vad är det här för spektakel? Det var jättemycket folk i Kalv hela veckan. Små grupperingar som gick ifrån
Kalvsjön upp till Kalvsjögården skulle äta och fika och så här. Och man visste att det var något spännande som skulle hända, men man visste inte vad det var. Och så skulle egentligen då den här konserten komma på fredagen. Och det råkade bli jag och min syster som skulle simma. Och det var ju spännande i sig att få vara med om detta. Och sen kom vi till kyrkan och det skulle vara saxofonister som skulle spela. Och det var ett oväsen utan dess like. Men ett fantastiskt oväsen. Och sen blev det en fin konsert på sjön. Och det tror jag det är det som är det största minnet från Kalvfestivalen överhuvudtaget. Och när man pratar med kalvor så tror jag det är det största minne för många faktiskt från Kalvfestivalen. Det var väl andra festivalen vi skulle ha invigning, och då var det ett par tjejer ifrån Göteborg som hade idén om att de skulle göra en invigning uppe vid bygdegården, och då skulle de ha en ram 4x4 meter vitmålad, och så skulle man då stå och titta i denna ram ut genom fältet och bort mot Peters lada där borta, logen där borta, och så skulle då en dansare komma och ha en dansföreställning från ladan och så fram till där vi stod som publik. Och det här kläckte de ur sig dagen innan. Och då frågade vi naturligtvis, alltså, oj, hur ska vi göra nu? Hur ska vi lösa detta? Ja, det ring till Martin Lindman, ordförande i kyrkorådet. Och det gjorde vi då på och sa som det var. Vi skulle behöva en ram som är 4x4 meter vitmålad, och vi skulle behöva ha en vit ko som kan gå förbi denna ram klockan 2 imorgon. Och då blir svaret, ja, alltså, är det jättebråttom eller räcker det om vi går på detta i eftermiddag? Och det, för mig så är det liksom lite grann sinnesbilden av hur det är att arbeta, eller hur det var att arbeta då med vännerna i Kalv. En av de roliga aspekterna med Kalvfestivalen, det är ju hur samhället i Kalv har ställt upp. I början, som sagt, då fick vi ju, som jag sa tidigare, fick vi ju uppfinna allt. Vi fick ju göra allting själva. Och det var, vi satt långt in på nätterna den första veckan och försökte reda ut alla, precis allting, alltså, steg för steg. Och efterhand, och sen jag tog över ansvaret, så har jag släppt mer och mer, för jag har känt att det är viktigt att det här blir en angelägenhet för kalvborna. Så det har varit en, lite grann en medveten strategi från min sida faktiskt, att släppa från mig så mycket som möjligt. Va? För att
föreningarna och människorna, både i Kall och andra som vill hjälpa till, tar mer och mer ansvar. Och det har verkligen skett, va? Och vi har ett fantastiskt bra samarbete med föreningarna. Det är ju idrottsföreningen och det är bygdegården, är oerhört viktig. Bygdegården är liksom nästan kärnpunkten i samvaron, alltså när man är mellan konserterna och under dagen och så. Och så är byalaget har hjälpt till och hembygdsföreningen och församlingen har vi haft ett väldigt bra samarbete med genom Martin. Då. Sen har vi också gjort en del projekt tillsammans med företagen i Kall. Karlsjönsbolaget har ställt upp, de har lånat ut lokaler och de har lånat ut grävmaskiner till balletter. Och de har hjälpt till på många, vi har haft fantastiskt fina konserter i de mest skräpiga och oljiga miljöerna där i Karlsjönsbolagets lokaler, i deras verkstäder. Och vi har haft flera verk skrivna i samarbete med industrierna, både Karlsjönsbolaget och Gästryda Plast, där tonsättare då har arbetat med ljud från platserna. Maskinljud och alltså miljöljud som de har använt i kompositionerna. Och det har alltid varit öppna dörrar. Och det är de här mötena, va, mellan tonsättarna och musikerna och musiken och naturen och människorna Kall. Det är det som är vår styrka med det här. Det är där vi har vårt kapital. Och det kapitalet har växt med ränta på ränta alla åren. Under arbetet och kanske framförallt under arbetet med första festivalen så blev det ju också väldigt tydligt att det fanns ett otroligt starkt lokalt engagemang i Kall. Det var ju inte på något sätt givet att alla dessa människor i Kall skulle uppskatta en konstmusikfestival som plötsligt damp ner från ingenstans. Det fanns ju ingen anledning att räkna med att det skulle tas emot sådär med öppna armar. Men det upplevde jag att det var precis vad som hände. Ibland så har det ju känts, det måste jag erkänna, det känns lite, alltså man känner sig lite som en kamrer ibland. Och det kan vara lite, med alla dessa ansökningsblanketter och redovisningar, och så kan man ju tröttna lite. Men varje gång man kommer till Kall och sätter sig och planerar med de här människorna och kommer till miljön och naturen och så känner man att det är värt det. Det är värt det. För det här är speciellt. Alltså. Sen var det ju så då att Henrik gick vidare till andra arbetsuppgifter inom kulturen och jag tog över driften så att säga av verksamheten från 2006 ungefär och framåt. Och
den tid som följde där har ju, för mig har det kännetecknats lite grann av detta att man har rullat upp en sten på berget halva året och sett den rulla ner halva året så att säga. Det har ju varit väldigt, en stor del av arbetet är ju att trumma ihop de här pengarna som behövs. Och det har ju gått bra för det mesta, men det har ju också varit, det har varit förändringar i kulturstödsystemen som har gjort att vissa år har det gått lite sämre och det har varit, men för det mesta har det gått bra, vi har fått stöd från olika håll och när det har varit svårigheter så har ofta musiker och ensembler istället ställt upp och så vidare. Så vi har hela tiden lyckats hålla ett bra program, känner jag. Har många goda vänner som aldrig har varit på Kallfestivalen och när jag ska berätta för dem om Kallfestivalen så sa de, vad är det för någonting och sådär. Så säger jag bara att det måste upplevas och det är svårt att återberätta vad Kallfestivalen är. Man upplever musik på de mest konstigaste sätt. På ett också minne som är jättestarkt var när det var på plastfabriken. Där man spelade på tallrikar och på ballonger och massa grejer. Kanske Hansbolagets verkstad. I denna smutsiga lokal står det en späd kvinna och spelar tvärflöjt i en vit klänning. Och det var ju kontrasternas kontrast. Fantastisk upplevelse. Många, många roliga saker har hänt alltså med Kallfestivalen. Efterhand då som det här fortsatte och åren gick så börjar man så småningom höra folk säga så här att ja men spelar ni inte lite mer lättillgänglig musik nu? Och det gjorde vi inte utan det var ju samma typ av musik och det här är ju väldigt intressant tycker jag hur människors lyssningsförmåga och lyssningsvanor påverkas. Just det här när det kom första gången så tror jag att det var väldigt många som var jättenyfikna. Men många blev säkert också förskräckta första gången då. Vad var det för oljud och så? För det är ju ingen så att man enkelt bara köper allt utan man får ju vänja sig vid. Men det handlar ju om att lyssna på ett annat sätt tror jag.
Alltså se det som en konstform med musik och upplevelse. Det känns som att den har blivit snällare och snällare. Annars är det så att vi har vant oss vid musiken. Det kan ju vara både och, det vet man inte. Det kan ju vara så att vi har liksom vant oss vid de här ljuden och att det ska låta på ett visst sätt. Och sen är det ju väldigt kul alltså. Det har ju varit riktiga tokiga saker som man har både sett och hört. Och lokalen där man har konserten i. Jag menar, som jag sa innan, verkstaden då, som är smutsig. Och sen dessa då när man är ute i naturen med pigelsvandringarna har också varit oerhört fina. Ja, så man hör ju sånt, den typen av musik, så har jag ju till och tänker på, ja, det är ju Karlfestivalen. Ja. Och jag kan ju lyssna på den på ett annat vis nu än vad jag gjorde innan. Va? För som så många gör så stänger de ju av öronen direkt så fort de hör något sånt där lite konstigt. Va? Men just det där disharmonier och sånt, det är ju sånt som är skönt att höra på också, va? Det är ju som livet ungefär, va? Ibland går det i dur, ibland går det i moll, ibland är det disharmonier, va? Ja. Man kanske inte sätter på den musiken hemma i köket så att säga, men när man är i miljön så är det ju, då är det inte bara öronen som lyssnar utan även kroppen och ögonen och ja, hela sinnet är ju öppet emot den sortens musik. Va? Man vet ju vad som man kan komma. Va? Mm. Att det mesta är ju väldigt hörvärt. Och är det inte hörvärt så kan det vara sevärt. Ja? Det var mer experiment i början. Nu är det lite mer, det är inte sådana här riktiga chockupplevelser som det kanske var i början. Men i mina öron så har det inte blivit sämre. De som tvivlar på att den här musikformen och den här genren av musik har något att säga människor, de ska komma till Kall, tycker jag. Och de ska prata med folket i Kall. Som, alltså, nu är ju inte alla i Kall som går på konserterna. Men vi har en ganska stadig publik som pendlar någonstans mellan 80 och 150. Och de kan vittna, tror jag, att den mänskliga hörseln kan tränga igenom sådana här ljudande strukturer bara man ger det tid och sätter in det i rätt kontext och sammanhang och har liksom en attityd och ett förhållningssätt som bjuder in folk att lyssna. Va? Ta ner ett tag. Gå. No.
Kalv har ju satts på kartan. Och jag tror inte att vi som bor i Kalv förstår egentligen att vi är lite världskändisar. Jag tror att Kalvfestivalen efterhand har fått ett väldigt gott renommé i Musik-Sverige. Och även internationellt faktiskt. Så vi får ju konsertförslag från alla kontinenter utom Antarktis möjligen. Och i Sverige så har vi ju, så tror jag alla som håller på med ny musik i Sverige känner till Kalv. Vi har också betat av dem, många av de allra främsta ensemblerna. Det finns ett stort intresse för Kalvfestivalen. Och de som har varit hos oss har varit väldigt nöjda och glada. Inte minst för det här som är lite ovanligt då, att man tar sig emot på det här sättet som man gör i Kalv. Och att man har den här kontakten med publiken som man kan få i Kalv. Den här festivalen är ju så osannolik. Jag kommer ihåg när vi hade, om det var första gången när vi uppförde observatoriemusik i kyrkan här, så var det en teatergrupp som hade inhyst sig i husen hos folk, alltså de som bor här i Kalv, och genomförde sina föreställningar i deras vardagsrum. Och det här tycker jag var, är så fint liksom, att människorna bjuder in konstnärerna i deras hem, och där står tvn och där står stereoanläggning och där är soffan, och sen sitter det en dansare i en märklig ställning och en musiker i hallen och framför ny musik som ingen här i Kalv har, och inte jag heller då, har hört. Så det bildas en kontakt mellan musiker, tonsättare, publik och de som arbetar här och de som bor här. Under de här festivaldagarna minglar, och det är ingen skillnad på människor. Det är inga superstjärnor som dyker hit och försvinner i logerna och försvinner bort. Utan här är vi tillsammans och det bildas kontaktytor. Man förstår att det är en person bakom verket. Det är han. Det är hon som går där. Också äter pastasallad. Fantastiskt trevliga människor. Fantastiskt många möten med människor som man aldrig hade mött om inte det hade varit i Kalv. Och ibland när vi har haft riktigt, riktigt namnkunniga artister, då är det roligt att se att det har omnämnts faktiskt i pressen hela landet, ända upp i Norrbottenskuriren tror jag det var, uppe i Norrbotten. Varmt välkommen till årets Kalvfestival! Varsågod, fortsätt mot registreringen! Vi ber er stanna här. Ta till vänster. Sedan till höger. Sedan till vänster igen. Gå ner. Upp. Följ en väg ni redan slagit in på eller blivit anvisad. Thank you.
kalvfestivalen är ju en av höjdpunkterna på året. Där vi som är lite svältfödda på kultur får möjlighet att träffa kulturen på nära håll. Och det är ju en fantastisk upplevelse att höra den här musiken då, som man kanske inte lyssnar på direkt i vanliga fall, men som man får höra levande så att säga, så är det ju en enorm upplevelse. Ska man sammanfatta Kalvfestivalen så kan man nog säga att den är spännande. Tankarna bakom Kalvfestivalen, det är ju inte bara att det är inte bara att spela musik så där största anledningen, utan det är också att skapa någon slags utveckling och hantera frågorna om människans behov av kultur och musikens betydelse och vad musik är och vad den ska vara till och så vidare. Så det har ju liksom existentiella dimensioner. I början så var det ju väldigt ambitiöst både med seminarier och så hade de här projektlabben som har blivit lite stilbildande faktiskt, kan man nog säga. Och det var ju ni, Mats och Henrik som utarbetade den tanken och den idén, och den visade sig ju vara väldigt faktiskt före sin tid. Alltså, det har blivit mer och mer, de tankarna är mer och mer comme il faut så att säga i kulturlivet. Och så var det då, det var de tre benen, alltså seminarier, projektlab och så var det festival, och den var faktiskt nästan minst viktig från början. Vi tänkte oss ju kanske som en utvecklingsplats för konstarten alltså. Och konstens betydelse i samhället. Seminarierna, de dog ut rätt fort, för det kom inte den målgrupp som vi hade i tankarna. Projektlabben däremot, de har levt vidare. Och det har blivit lite mer och mer tunnsått med dem, och det är ju naturligtvis tråkigt, men det beror delvis också på att den här tanken om musikens betydelse för människor har fått andra uttryck helt enkelt. Jag tänker till exempel på pilgrimsvandringen, jag tänker på de här dialogkonserterna som vi har haft, där publiken och musikerna har fått samtala, eller haft möjlighet att samtala om musiken och det som har framförts och så vidare. Vi har uppnått det här gränsöverskridandet på andra sätt, kan man säga, på efterhand. You're the one for me, ba. Oh, ba, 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 ba. Think of me, think of me, think of me, think of me, ba. Think of me, ba. I'm the one for you, ba.
väldigt, väldigt, väldigt bra att inte vara på de så att säga, traditionella konstmusikscenerna eller de traditionella konstmusikmiljöerna. För förutsättningarna och hela upplevelsen och alla personers sätt att förhålla sig till det som händer har blivit helt annorlunda från start. Det blir som en sorts lägereld. När man befinner sig där ute så blir de konstnärliga uttrycken under konserterna blir som ett sorts en berättelse vid lägerelden. Och det är också den sortens lyssnande som uppstår. Det utgår ifrån att här finns en gemenskap och här finns ett intresse av att det som nu kommer, det är någonting som vi delar här. Musiken blir en helt annan i det sammanhanget. Alltså den där, vad man kan tycka är lite svåra, möjligen lite otillgängliga konstform, den behöver inte nödvändigtvis vara det, och att sammanhanget runt om avgör väldigt mycket hur man upplever och tar till sig musiken och det konstnärliga innehållet. Alltså jag vet inte, men jag hoppas ju att Kalv har betytt någonting för dem som har kommit som deltagare till Kalvfestivalen lika mycket som Kalvfestivalen har betytt någonting för oss. För jag tror också man kommer tillbaka till det här med de här mötena som blir människor emellan, nationaliteter emellan, storstad till landsbygd, de här olika miljöerna som vi är i. Jag vet, eller har ju fått berättat, att många har ju varit väldigt positiva till mötet med Kalv, till naturen, till människorna de har mött och sådär, så att det känns ju som att på något sätt har vi ju ändå varit delaktiga som ortsbor och som ort i Kalvfestivalen. Men det finns ju många perspektiv liksom i arbetet med Kalvfestivalen som är viktiga för om man tänker framåt, liksom vart konstmusiken skulle kunna ta vägen i det skandinaviska kulturlivet. Och där tror jag att det vore läge för många att titta lite närmare på vad som har hänt i Kalv liksom under de här åren. Det finns ett ganska stort kulturpolitiskt värde i det. Att faktiskt göra lite närmare studie på vad Kalvfestivalen har. Hur man har jobbat, och kanske allra mest intressant att se vad folk i trakten säger om de här 10 åren och liksom den resa som det har varit för dem liksom i festivalen. Det är riktigt det som är det. Ja, alltså, det är det.
som kalv som samhälle så är det så att byn lever upp under den här helgen. Och man mer folk i rörelse. Och även har det gjort för oss som är engagerade i föreningarna. Och det är väl det som också är storheten av kalvfestivalen, är ju att man har engagerat alla som bor i kalv. Föreningarna är engagerade, ortsbor överlag är engagerade, alla hjälper till. Det finns ingenting som är omöjligt. Alltså, det tror jag också känner att man är delaktig. Och det känns som att det är lite våran festival. Om man ser tillbaka på de här 10 åren så har det ju varit mängder med de mest skiftande upplevelser. Dramatiska, brutala och oerhört finstämda och vackra. Och det är ju en smältdegel då för mängder av upplevelser av olika karaktär som väcker så mycket av våra egna djupare visioner, och där vill vi komma vidare då och mötas i den här varma atmosfären som det har blivit då mellan oss kalvbor, mellan musiker och mellan arrangörer, där vi har nått en sån fin gemenskap kring detta, så att vi borde våga utveckla detta nu och vidga det kanske då till att omfatta de här existentiella frågorna som då och då poppar upp till ytan. För mig personligen känns det väldigt bra att kunna ha varit så öppen och ta emot så mycket av upplevelser och konst och med sån professionell kvalitet som vi har fått göra här. Det ju mer man tänker på det, ju mer fantastiskt är det. Och att då mötas i det här korstänket mellan alltså, konst av olika former, framförallt musik eller ljudkonst som vi kanske ibland föredrar att uttrycka det då, och våra andliga upplevelser, alltså ett andligt medvetande, ett andligt sökande som inte minst våra pilgrimsvandrare också har fått vara ett uttryck för, och den vetenskapliga världsbilden och synen på människan och vår plats i tillvaron. Och det mest stimulerande är ju att all den här kraft och det här i det här sammanhanget ska kunna hjälpa till att förena detta till något helt. Där ser vi en väg framåt. In itself, no character.
det känns som att kalvfestivalen har ett starkt varumärke idag. Och när man tänker efter så är 10 år, det är ju tionde festivalen. Och efter all denna tid så är det klart att det är ett långt projekt detta. Det är många kulturprojekt som är mycket, mycket mer flyktiga. Det här är en ganska lång tid i ett kulturprojekts existens. Thank you.
Mm-hmm.